Den viktigaste faktorn när det gäller penetration är våglängden. Det spelar egentligen ingen roll för penetrationen om det är en laser eller en annan ljuskälla. Har jag en viss våglängd och en viss styrka från en laser eller från en lysdiod eller någon annan lampa, så går de lika djupt ungefär. Men det finns ju en massa tokiga påståenden som fälls av folk i branschen som är helt alltså påhittade. Allt ifrån att ljuset inte går in alls, att det liksom helt fastnar i ytan, och till att det går igenom kroppen och allt möjligt. Men man har tittat på det här och gjort mätningar, och till exempel på laser.nu så finns en liten artikel om ljusinträngning där man då har tittat dels på hur ljuset går igenom en hand vid olika våglängder, dels olika typer av vävnad, hur pass transparenta de är vid olika våglängder. Så det är lätt att titta på själv, och jag tror att ganska många kan förstå vad det här handlar om då. Det är bättre att titta på en specifik intensitetsnivå. För att om jag ska få en påverkan på celler så måste det finnas en viss mängd ljus. Kommer det bara en foton då och då förbi, så lovar jag ingenting kommer att hända. Man måste ha alltså ett tillräckligt ljusflöde, en tillräcklig energimängd för att kunna påverka cellerna. Mitokondrierna vet vi ju till exempel påverkas. Men då måste man alltså ha tillräckligt med ljus. Därför är det bättre att säga att jag behöver en viss intensitet hos ljuset för att få en biologisk effekt. Och då kan jag titta efter hur långt ner kan jag gå innan jag har fått alldeles för låg intensitet. Men då, för att klargöra lite, då menar du att styrkan gör inte att det tränger djupare ner, men däremot kanske man får en högre eller snabbare mängd fotoner till ett visst område. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Ja, du får in mera ljus om du har en högre styrka. Mm. Begreppet penetration, det har ju kommit upp för länge sedan. Och det här har också mycket att göra med hur man definierar begreppet penetration. En mycket vanlig definition det är att man anger penetrationsdjupet som det avstånd från träffpunkten, alltså till exempel hudytan då, och ner i vävnaden där styrkan hos ljuset har gått ner med 37%. Och om man väljer den definitionen av inträngningsdjup så blir det väldigt lite. Därför att styrkan avtar snabbt i vävnaden. Så då hamnar man någonstans kanske på, ja, 5 mm eller något liknande. Även om styrkan hos ljuset skulle vara ganska stark. Nu är den definitionen ofta olämplig. Därför att det är snarare så att vi behöver veta vad jag har för styrka en bit ner i vävnaden. Och ökar jag styrkan hos det infallande ljuset, så ökar ju styrkan även längre ner i vävnaden med motsvarande procenttal. Men med den definitionen som jag nämnde så är djupet oberoende av ljusstyrkan. Och därför är det en olämplig definition. Därför då har jag samma inträngning oavsett hur starkt eller svagt ljuset är. Så även om det är i stort sett noll styrka,
så tränger det fortfarande in lika djupt. Så att det är alltså en, i det här sammanhanget, helt olämplig definition. Så om jag får förklara det, liksom, så att oavsett hur starkt ljus man har på ytan, så tränger inte ljuset djupare ner, utan det bara blir... De 37 procenten, de får du oavsett styrkan. Ja, ja. Det är helt oberoende av styrkan. Så att det är en tokig definition. Och den har väl i stort sett kommit att försvinna. Därför vi påpekar de här olämpligheterna. Och då försvann den biten i det resonemang som fördes längre tillbaka om att det här ljuset har ju så dålig inträngning så att det kan inte ha någon effekt. Det skulle vara ett argument mot att laser kan fungera. Och det fanns då ett antal diskussioner som pågick